allihopa och välkomna tillbaka till vår tredje vlogg. Idag sitter vi på kontoret här i Kalmar, där vi nu kört i 1,5 veckor ungefär. Vi var tillbaka på kontoret i måndags då, som är här, där vi nu sitter heltid. Vårt första kontor? 6 till 8, 9 på kvällen varje dag, medan Oskar kommer in vid 12 och går ungefär vid 2 tiden där. Skillnad mellan effektivitet och produktivitet. Jag har båda, Oskar har inga. Ska vi fortsätta lite då? Vad gör vi på kontoret? Vi arbetar. Hur mycket vi än vill undvika det så är försäljning något vi aldrig kommer kunna undvika. Vi har fått ett CRM-system här. Vad betyder det? Customer Relationship Management. Vi har fått listor där vi ska börja, vad ska man säga? Vi prospektar, vi letar ut företag som passar vår bransch, där vi tror att vi kan hjälpa dem. Lägger in dem i ett långt system. Och sen ska jag också sätta mig och ringa till 100 samtal var, där vi antagligen kommer få vårt självförtroende sänkt härifrån. Kalla samtal är aldrig kul att göra. Och med kalla samtal, alltså kunder som vi aldrig haft dialog med innan, som vi bara ska ringa och säga, känna det här är vi. Exakt. Behöver ni hjälp? Vi kanske ska skita i detta och bara ta med dem ut på ett äventyr. Ja, ska vi snacka när vi är ute istället? Vi ska göra lite research åt Colin då, som jag nämnde innan. Vi ska göra en liten större reklam mot dem. Så vi ska Location, skatting. Bra grejer till dem. Ja. Så vi tar med er dit istället. Så slipper vi bara sitta här och lyssna på oss här. Vad tror vi är transition? Du verkar lite nere. Nej. Någonting du vill dela med dig? Nej. Nej. Vad har hänt? Eller vad har inte hänt, rättare sagt? Berätta för oss nu. Det skulle vara en känslomässig berg- och dalbana. Ja. Vi börjar med aktiv försäljning idag. Okej. Okay. Vad innebär aktiv försäljning i vårt fall då? Att vi scoutar ut 100 företag per dag, sätter oss ner och ringer upp dem. Det är första gången jag gör det faktiskt. Ringer kalla samtal. Det var fruktansvärt. Okej. Okay. Innan trodde jag att jag var en omtyckt, snäll människa. Nu känner jag mig hatad, krossad, misslyckad. Hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly